Varmt välkomna till mitt kök. Idag ska jag bjuda på det svenskaste av det svenskaste. Falukorv. Och det är ju supergott med stekt potatis, stekt ägg, stekt lök, klassiskt. Jag kommer använda alla de ingredienserna, men jag kommer pochera ägget. Jag kommer använda potatisen och göra ett gott stomp. Och jag kommer använda lök, men jag kommer pickla den. Jag kommer snabbpickla rödlök så att det inte tar så lång tid. Och pickles är ju att man lägger in någonting i syra. Jag använder ättika. Så jag kommer slå sönder socker, vatten, ättika lite snabbt. Och så lägger vi i löken för att ligga där en kvart, 20 minuter tills ja, maten är klar. Så, jag älskar ju picklat. Jag älskar verkligen picklat. Ättika, citron, vinäger, någon annan syra spelar ingen roll. Och det förhöjer smaken i en måltid. Och det förhöjer ju råvaran. Så att, mer picklat till folket. Och nu ska vi göra någonting som man kanske inte gör varje dag. Vi ska pochera ägg, tänkte jag. Och till det så behövs det 4 små kaffekoppar. Vi behöver 4 ägg, vi behöver ättika och vi behöver vatten och en kastrull och en hålslev. När vi har falukorv så är det ju ändå kul att kunna pimpa till det lite grann, göra någonting extra. Och jag ska visa er hur enkelt det är. Och ni förstår ju själva, man får det här ägget som är omslutet av äggvita med krämig, rinnande gula i. Ja, ni förstår ju själva. Då blir det ju världsklass och då behöver man inte skämmas och bjuda på falukorv, kan jag säga. Så att koppar upp, så lägger vi ner äggen, 1 ägg i varje kopp. Vatten ska koka upp i med ättika och sen ska jag visa exakt hur man gör. Vattnet kokar, ättikan går i och nu ska vi bara använda en sked där och få snurr på vattnet som en galning så att ägget snurrar sen. Så att 1 ägg i taget, är man skicklig kan man lägga i 2-3 stycken, det beror på hur stor kastrull man har. Och sen ska du ungefär då pochera då, cirka 2-3 minuter. Det beror på lite krämig gula man har, men 3 minuter kör vi. Och sänk temperaturen, får inte koka. Äggen ligger här och myser. Jag gjorde en stor chansning så jag drog ner allihopa på en gång. Men 1 i taget, det räcker gott och väl. Viktigast att det blir bra. Jag ska stompa nu på potatis, smaksätta det med smör, mjölk, salt, svartpeppar. Sen är det bara att steka korv. Enkelt, gott, men ändå med lite finess. Det gillar jag. I med mjölken, smöret och ja, bara mosa lite grann här. Inga konstigheter. Jag gillar det inte bitar och här går jag att använda skal också. Det går ju snabbt, slipper man skala. Supergott. Jag tar lugnt med pepparroten. Den kommer, jag lovar dig, den kommer. Och supergott med skal. Älskar skal i mosen. Alltså. Det ger en liten så här, ger något lite extra. Falukorv. Ja, ser ut så här. Om ni aldrig sett en falukorv förut så ser den ut så här. Och jag kan säga, jag älskar falukorv. Och vi ska skiva den här ganska tunn, tycker jag. Ja, steka falukorv, det gäller ju samma regler som man steker kött överhuvudtaget. Inte för mycket i pannan och se till att smöret har tystnat. Falukorven börjar bli klar. Helt fantastiskt vad fin den är. Och receptet på den här grymma falukorvsrätten hittar ni på mittkök.se. Riktigt ärlig så är det här nog den tjusigaste falukorvrätt jag lagat i hela mitt liv. Glöm inte bort att mosa ner gulan här så den rinner ner runt potatisen och falukorven. Världsklass! Imorgon så blir det bakning med Roy Fares och missa inte det. Hej då!